Den sista uppgiften, då ska jag placera ut minus 2-i minus i det komplexa talplanet. Och då är det ju så att minus 2 är realdelen, så placerar jag mig där. Och så sen minus 1, då ska jag ett snäpp ner. Så då befinner jag mig där. Så det där är alltså då min punkt z4. Så kallar jag det där för z4, lika med så.